Men ska jag göra ett djur då liksom? Ja, eller typ en gubbe som står så här. Ja, typ, så jag inte gör det. En människa som står, alltså en gubbe. Någon, en gubbe som står så här. Vi ska ha matte och sen idrott i tamp. Jag orkar inte mer den här idrotten. Nej. Det är så onödigt. Jag var inte... Jo, du var med förra veckan. Nej, det fick jag. Var det inte? Nej, jag var skönt. Då regnade det ju tydligen. Men jag vet inte vad jag ska... Liksom... Jag tror att nej. Och sen har ni gått igenom massa grejer på matten? Nej, jag hade bara kvar prov. Jo. Okej. Okay. Det är en sån. Men vet du, det var tydligen ett prov från... Vi ska köra den här. Tror jag att vi får träda. Ja, annars kan ni göra den där andreskulturen. Ja. För det är ju ganska bra att göra en egen skulptur av skräp. Den samma typ av oss. Ja. Och jag kan ta bort den här också. Om du inte vill. Men inte det skönt att ha den ifall att det skjuter sig. Du kan ju ta vilken tavla du har henne kvar. Jag tyckte faktiskt att det där var lite kul. Nej men gud vad bra. Grattis Jonna. Det här, ja det var skönt faktiskt. Hon tyckte min argumentation inte var tillräckligt. Omformulera. Som eskapism. Ja.